Jag löser här A och B-uppgiften. Uppgiften handlar om att lösa ekvationerna. Eh, målet är att få xet ensamt på antingen vänstersidan eller högersidan. Så då ska jag ta och flytta över så att säga, allt det andra. Och jag vill få bort här nu multiplicerat med 4. Och det gör jag genom att dela med 4 och dela med 4 på båda sidor. Då kan jag stryka bort de här båda fyrorna. och Kvar får jag då x i kvadrat lika med 64 genom 4. Det är så mycket som 16. Och Sedan så tar jag roten ur 16 och roten ur x kvadrat här så får jag att x är lika med plus eller minus 4. Så jag får ett svar som är 4. Och jag får ett annat X-värde som är minus 4. Jag får alltså två stycken möjliga lösningar. Och I B-uppgiften så ska det här bli 0. Det absolut snabbaste sättet att lösa den här, det är att titta på de här parenteserna. För om jag har en faktor multiplicerat med en annan faktor, så blir den här produkten 0. Om någon av faktorerna är 0. Så den här andra parentesen den blir 0 när x är lika med minus 3. Så x1 är lika med minus 3. Det är en lösning här som gör att den här ekvationen blir 0. Den andra lösningen får jag om titta tittar på den första parentesen. När blir den här parentesen 0? Ja, det är ju när två stycken x är 8. För då får jag 8 subtraherat med 8 och då blir det 0. Och då är frågan när är två stycken x lika med 8? Jo det är ju när x är lika med 4. Så mitt x2 är lika med 4. Och där har jag då mina lösningar till den här uppgiften. Se och det kommer på nya filmer.